Ingenting vi gjør det der. Ja, der ser man. Putte 2 går videre. Då får vi tacka Conny Farmarn Karlsson för den här tävlingen, för den här säsongen. Och Putte rullar vidare till semifinal. Den dagen jag blir uppslagen, då ska jag göra det ordentligt donut här nere. Och det gör han, precis som han lovade.